Klara, färdiga, gå! Hej på Pocoyo! Hej! Hej Ellie och Pato! Vad gör ni? Tävla! Ah, jag förstår! Ni ska tävla! Vad roligt! Okej, okay, allihop! Klara, färdiga, gå! Ellie tar ledningen! Tätt följd av Pocoyo på andra plats! Och på tredje plats har vi Pato! Vänta! Pato är först! Stackars Ellie och Pocoyo! Hej Ellie! Sök Ellie! Pocoyo vill att du söker efter något på din dator. Snabb! Ellie söker efter snabba saker. Snabb! Ja, den är snabb. Väldigt snabb! Mer! Långsam! Pocoyo vill se något långsamt. Långsam! Det här var långsamt. Väldigt långsamt. Tack, Ellie! Ja, tack, Ellie. Bra gjort! Ja, Pato. Du är fortfarande först. Nej. Du är på andra plats. Ellie är först. Oj, här kommer Pocoyo. Kan ni berätta vem som är på första plats? Ellie är först. Ja, ni har rätt. Och vem är på andra plats? Mycket riktigt. Och vem är på tredje plats? Pocoyo är på tredje plats. Pocoyo, det där är inte särskilt schysst. Djur från punkt till punkt. Hej Pocoyo. Jag förstår. Du fokuserar på den där bilden. Vet du vad det är? Rita en linje från punkt till punkt för att göra färdigt bilden. Nu då Pocoyo. Vet du vilket djur det är? Inte. Vi fortsätter rita. Vet du vad det är nu då? Kan ni berätta för Pocoyo vad det är? Det är gris! En gris! Just det! En gris! Bra jobbat! Ser du som att Pocoyo fortfarande är på första plats? Och här kommer Ellie och Pato. Oh nej! Det är något fel med deras bilar! Och Patos! Titta! Ellie och Pocoyo fortsätter till fots!
Underbart! Alla kom på första plats. Vilken spännande tävling. Nu sjunger vi. Klara? Färdiga? Gå! Första plats! Andra plats! Tredje plats! Klara? Färdiga? Gå! Snabb! Snabb! Långsam! Långsam! Klara? Färdiga? Gå! Första plats! Andra plats! Tredje plats! Första plats! Klara?